Tänkte börja med att visa hur man binder en fluga med endast en vinge. Hur man kan gå tillväga för att få en snygg tapering. Till att börja med väljer jag att klippa ur sin bit. Som ni ser nu så är håret ganska otaperat. Spetsarna och alla delar är ganska jämlånga. Börjar med att först dra ut lite av stickelhåren. Börja forma en undervinge, övervinge. Här sedan, lägg vingen mellan tumme och långfinger eller pekfinger. Tryck sedan tummen ditåt samtidigt som du drar fingret ditåt. Som ni ser nu så skjuter jag håret ditåt samtidigt som det dras tillbaka på ovansidan. Som du ser här nu så har jag fått en tapering här. Och det är väldigt smidigt sätt om man ska binda en vinge men ändå få tapering i det. Klipp sedan av. Kom ihåg vilken sida som är under och över nu. Sen lägger jag den framåt. Så viker den bakåt. Nu har vi bundit in en snygg vinge som har en fin naturlig tapering. Här kan man då välja att lägga hacklet bakom vingen och sen vinge. Eller som i det här fallet, jag ska visa snabbt, ta och lägga ett hackel framför. Som sagt, det här är ett smidigt sätt om ni vill göra enkla, snabba flugor. Lindar man. Tvätta var så man gömmer den knölen. Går ner där. Så linda fast. Det är ett väldigt smidigt sätt om man vill göra en fluga väldigt snabb och så på med en conehead eller någonting här. Svårare än så behöver det inte vara. Jag personligen tycker det är snyggare om man lägger hacklet först och lägger vingen på efterpå. Det är ett sätt att göra en väldigt snabb och smidig fluga. Viktigt där med vingen och få till det där. För som ni ser så har ni en bra tapering i den. Vill man lägga ner lite mer tid på vingen och få lite bättre styrsel på det, framförallt om vi ska göra flera vingar. Gör vi samma princip igen. Tar ut den vingen jag vill ha. Klipper allt av längst ner. Gör samma procedur igen. Dra ut lite av stickelåren. Så får du en naturlig tapering. Skjuter framåt lite så. Nyper tag. Har vi fått en fin tapering i den. Klipp av. Det är viktigt att man gör det åt rätt håll. För om vi skulle lägga vingen åt fel håll här nu så får vi det korta på ovansidan och det långa på undersidan när vi viker den. Här nu så splittar jag upp vingen. Ta med det korta och lite av det långa håret. Binder ner den så. Ta sedan mitt hackel. Binder inne på knölen där. Lägger
par tre varv mellan här. Vik bak vingen, lägg sista framför. Klipp av. Dagsläget ser flugan lite spretig ut, men det gör ingenting. Kan man dra igenom borsten om man vill sammanfoga det lite. Sen ska jag ändå på en övervinge här nu. Till och med 8. Jag viker alltid på det här sättet. Jag binder alltid fram och viker bak. Flugan får bättre volym, den håller bättre. Plus att man får inget skit i vägen här framme sen. Och så sammanfogar de. Svårare än så behöver det inte vara. Det var det jag tänkte visa idag med hårtekniker, framförallt för rävhår och tempelhund. Det finns många olika sätt att binda vingar, men det är så här jag gör personligen. När man splittar upp vingen, hacklar emellan, får man bra volym, bra tapering, bra form på den.